håller på nu så här. Hej, välkommen till Salt Walter med mig, Valifo, som idag tänker fortsätta köra World of Tanks. Yay! Det har hänt lite sen sist. Jag har kört några matcher och jag har köpt en ny tank. Jag spelade med den här igår. Jag köpte den här igår. Och nu har jag köpt den här. Så vi ska ta och testa den här tanken idag. Om ni undrar vad man köper skin så är det här. Här kan man köpa massa skin. Men jag har en rätt bra skin. Så att ja. Vänta, kan man ha fler skin? Jag vet inte. Okej, vi kör. Bam. Vi kör en hoppas och tyst hund. Så ja. Vi fortsätter. Okej. Vi kör. Let's go. Jag ska typ ställa mig här typ. Wow. Om man skjuter. Det slösar inte på skott. Jag har inte så många som är, hur många som helst. Som vanligt, igår var jag väldigt trött. Och det är jag idag igen eftersom att jag är morgontrött. Men, vad ska man säga? Man gör allt för tittarna. Jag vet inte det. Vilka är det som siktar på mig nu? Ja, där borta. Wow, hej, och där är det någon. Och, får jag köra förbi dig, tack. Ursäkta mig. Ska jag bara få komma förbi här. Ja, men vad gör du? Det är personen där också. Kom då. Vilket håll ska... Oj, oj. Aha. Sluta, du får inte köra på mig. Det är vi båda, vet du. Förlåt för att mitt tak är sönder, det var jag. Vi ska få, wow shit. Där ska vi ta dem. Där har vi dem. Ska vi... de siktar på det stället, då drar vi hit bak. Eller? Nej, vadå? Hur sköt jag dit bort? Jaha, den här hade inte riktigt kört sen. Och han kommer där, ja. Nu har vi två kvar mot... 2, 3, 4, 5, 6. Vi är 2 mot 6. Där är de. Men hur kan jag vara så dålig? Okej, den sista nu. Wow. Oh shit. Nej. Bam. Battle win. Battle is finished. Ah, det var nästan samma sak. 8. Tackar. Battle. Ja, det vet jag. Nu kör vi.
Jag måste bara se vad som händer om man åker utanför den. Ändå dör man direkt. Jag kan inte åka utanför den, okej. För det som inte undrar hur man siktar så är det skift, springknappen i de flesta spel. Då är man i den här grejen där. Kolla här, den här. Förut bara... Oh shit, nu krockar jag. Bam! Åh! Vad händer med dig? Ja, du är kvar där. Nej, lugna ner dig. Jag ska bara skjuta dig. Bam! Wow, det var ju fler här! Hej! Wow! Så jag kan. Bam! Ja, jag kommer inte ha här. Fyra. Det var lite. Vem gjorde det? Alltså vad är det de gör? Jag fattar inte. Jo, jag fattar faktiskt. Fattar farsan. Här är min. Stackars min. Den dör. Nej, den är död. Det är 4-6. Hej ho. Du är bara 9 liv. Har du inte en health pack eller? Där är du, ja. Oj, den jag gillar kommer dö nu. Men vad gör du? Vad gör du? Du ska hämta ett health pack. Inte gå in i striden. Då kommer du dö. Ja. Alltså, vad var det jag sa? Han dödade båda dem, han där måste vara bra. Nu är det bara 2-1 kvar. Vi klarar. Klart vi gör, kolla här. Bam. Bam! Bra där! Ja, tack för att ni har kollat kluntet. Tumme upp, prenumerera. Lämna en fet kommentar. Så ses vi i nästa video. Hej då.